C'est ceux qui ont la loi. Solen är mål. Så du kan ju ta emot just då. Ja. Ser du att det kommer moln in? Ja. Men du ser vilket bök när man ingenting kan och så sen är motivet borta eller solen har gått ner. Va? Mm. Men det är, man får ju lära sig.